Vi står på Tekniska museet med roboten Charlie och Linda Sandberg. Hej! Hej! Vill du berätta lite vad som händer här idag? Du har också väldigt mycket glitter i ansiktet, det är även Charlie noterade vi. Ja, men så här är det att vi har ju Megahell robot och det är fullt med robotaktiviteter i hela museet. Här uppe har vi kört robotkroki, man kan sova med robotar, man yogar med robotar. Och så är det så här att Charlie som är en av våra nya kollegor och som är den här roboten som ni såg bakom älskar ju glitter. Så att nu har den här glittertrenden spridit sig så alla robotar går runt och har börjat så här sätta på sig glitter varje dag. Och därför vill vi sprida vidare den här glädjen idag. Så därför har vi tagit hit också Gustav som vår glittersminkör som bara, så nu är alla glitter och det är så himla härligt. Det blir liksom en glittrig robothelg för alla. Det låter helt fantastiskt. Tack och lycka till! Tack själv!